Ma dove le via? Okidoki! Nu är det dags för midsommarresning. Alla man till stången så hjälps vi åt. Kom igen! Alla man till stångs. Ja, nu ska den resas minsann. Ska vi se om pappa Bären orkar resa. Vänta. Starkt där, okej. Förstår. Kan jag stiga ni upp lite? Vi ska flytta den Olivia. Kan så ska du få se. Kom här, stå här. Kom till sidan lite grann. You might fall over. I don't want to fall on the littlest ones. The biggest ones in the front. Whoa. Oh, so fine to build. Yeah, so fine to build. Är de mina? Tack Olivia. Okej. Ja, det gör de. Vi ser nu, vad har vi här i samma här? Där? Filma lite först, jag kommer sen. Jag ska filma lite. Vi kör räven! Jag har hört att det finns en räv här ute på fälten. Någon som har hört talas om
räven som raskar över isen. Har du, ja, det är en sån här talas om. Vad säger du, Miss? Finns det någon räv här? Yes, det finns räv. Nils, han säger att det finns räv, så då sjunger vi till honom då. Så räven raskar över isen. Det är svensk sommar. Räven raskar över isen. Och räven raskar över isen. Så får vi lov, så får vi lov att sjunga flickornas visa. Vi ser lite snygga nygningar nu då. Så här är flickorna vad de säger.